Hej och välkomna till Feed the Beast! Hej hej! Hej hej! Och idag är det en onsdag, och vad ska vi göra på en onsdag? Jo, vi ska göra en Emperor's Chalice! Ja, det ska vi göra! Bland annat. Vi tänkte fortsätta att göra de här grejerna som vi inte gjorde sist. Nej, som vi inte hann med. Vi hann bara med tre grejer, tror jag. Ja, tre eller fyra. Vänta, vi hann med... det är fyra hann vi med. Kan du räkna upp dem? Så de som inte såg förra videon kan ju kolla upp den ifall de är intresserade. Ja, då gjorde vi Cloak of Distortion, som man varit osynlig av. Mm. Vi gjorde en Magic Bane. Mm. Vilket var en putteliten kniv som sitter till vänster om dig. Just det. Vi gjorde Witherless Rose, som man slipper Wither-effekten ifrån Withers och Wither-skelett. Just det. Vi gjorde en Ice Magus Rod, som man skjuter snöbollar med, som en del i kommentarerna skrev att den var starkare i snöbiomer, stod det. Jaha! Att det var därför vi dödade kor där, men vi dödade inte andra saker. Där ser man! Det kan vara rätt! Mm, kan vara rätt, kan vara fel, kan vara fel, kan vara rätt. Ja. Men vi ska göra sådär chalice i alla fall, och då behöver vi guld, emerald och tårar. Ja, hur många emeralder var det? Två, va? Två, ja. Ja. Jag vet inte vad den gör. Infinity water bucket, unless you drink from it. Ja, det låter ju jäkligt intressant faktiskt. Trades life for hunger. Ja, det, undrar om den där hade funkat när jag satt upp alla 1000 igneous extruder istället för att flyga fram och tillbaka. Jag vet inte. Ifall jag bara kunde haft den där, bara... Tong, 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 tong. Ja, exakt! Jag såg den nu, jag har aldrig tänkt på vad den har för... Blup, blup, blup! Vad den har för grej. Eller in tårarna. Vad den är till för. Nej, där har du den! Okej, okay, man ska alltså... Men fyll den med vatten här ute då. Ja, det kanske man måste göra, vad dum jag. Jag bara står och försöker hälla ut vatten, och ingenting i den. Nej! Vi ser jag. Sklettus! Huh. Är den nere i... Är rakt nedanför raketen, typ. I ån. Jaha, du i... Där var det, ja. I ån. Ja, det funkade. Jaha! Är det Infinite Water Source nu? Ja. Jag måste bara testa ifall jag kan hälla i de här, så jag kan bli arg på mig själv. Ja, just det. För det hade varit jäkligt mycket lättare. Ska vi se. Upps. Oha! Nej, det gick inte. Vad bra. Nej, okej. Okay. För när jag högerklickar med så går jag in i inventoriet istället. Ja, men... I dens inventory. Just det, för man ska högerklicka med en hink på de där. Ja, precis. Du kan väl titta på den? Mm, den verkar jättefin. Så nu kan man alltså hälla asmycket vatten här ute. Ja. Just det, jag har 1 miljon jujumeter nu, så nu har jag stängt av det där. Vad fint! Den där är ju faktiskt jätte... Aj, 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 aj! Jag trodde du skulle gå hård i marken. Hjälp mig! men vadå? Trades life for hunger? Gjorde den. Trades life for hunger. Man kan dricka ur den. Aj! Okay, det gjorde ont när jag drack i den. Får jag prova? Ja, här får du. Kan du ta bort vattnet? Ja! Det kan du göra. Jag kan, men... Så ska jag... Aj! Jag provar att dricka lite här då. Ja, jäklar du. Trades life for hunger. Ja, alltså man förlorar liv men man blir mätt istället. Så kan det kanske vara. Man äter upp sig själv alltså. Gör man. Ja, det kan man säga. Ja, du gjorde så till och med. Ja, jag hade ingenting att sätta ut. Herregud. Wee! Aj! Men... Aj, aj! Arbeta på natten, det är ju omöjligt. Mm, det är dumt. Hörru du! Någon i kommentarerna skrev också med den här... Med chestplaten. Med chestplaten så skrev de att jag skulle kolla efter en knapp som heter Gravity Boost Key. Mm. Den har inte jag. Det enda jag ser det är Boost Key och Gravity Fly Key. Och Gravity Fly Key, den drar man på chestplaten med, för annars kan man inte flyga. Och Boost Key, det är samma som jag har på sprinten. Ja, precis. Gravity Fly Key och Boost, ja. Ja, du hade inte heller någon som heter Gravity Boost. Nej, de har nog blandat ihop modpacken, tror jag. Ja, de kanske har gjort det. För som sagt, man kanske var tvungen att ha byxorna också för att det skulle funka. Ja. Och det kan ju mycket väl stämma. Men jag vet att det går att flyga superfort med den. Ja, det ska du göra. Det har jag sett på YouTube. Ja, du har gjort det? Ja, jag har sett det på YouTube. YouTube? Mm, den här nya sidan.
Ja. Som är som YouTube, fast sämre. Just det såg jag faktiskt Doc M sa. Han sa YouTubes. YouTubes, ja det kan man göra. Det tyckte jag var roligt. Ja, du tänkte sätta upp den. Men då kan jag... Har vi någon mer sån här... Itemframe, ja här. Ligger på golvet där. Var tog du den ifrån? Här. Där uppe, ja. Mm-hmm. Jo, jag hade en sån där. Mm. Cloak of Distortion. Vad kul att den ändrar färg där också. Ja, den blinkar. Ja. Nu. Jaha, oh! Nu går vi på nästa. Då ska vi ha Sojourner's Staff. Staff, skriver jag då. Ja, gör det. Sojourner's Staff. Consumes torches. Ah, det var den! Can place them extra long distance. Den där var ju skithäftig ju. Magma cream, blaze rod och glowing water. Då ska jag bara hämta lite facklor. Då sätter jag in magma cream. Och sen ska vi ha pinnar har vi där. Ta några extra. Då ska vi alltså ha... Vi ska ha två såna. Då ska vi ha två såna. Då ska vi ha två såna. Har vi några sån här vials kvar, vet du det? Jag har fem på mig. Ah! Bra. Mer. Ja, det var där också, ja. Så, nu är det bara de där kvar. Ja. Har vi Netherwatch där uppe? Ska se om det ligger i... Inte där, inte där, inte där, inte där. Har vi det i... Jag behöver ingen, fyra. Ingen burre då? Det kan finnas i farmen, antar jag. Ja, då hoppar jag dit. Slängde du just en vaj eller på golvet? Ja, jag behövde bara fyra. Ja, för att du kan inte behöva det sen, liksom. Nej, exakt. Det är ju helt omöjligt. Mm. Hej, hej! Hej, hej! Bara jobba lite här. Ja, jag ser det. Och så här gjorde jag igår, nästan. Jag var på jobb igår igen efter julledigheten. Oh, plocka Netherwords? Jag var på jobbet i alla fall. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Var det kul? Ja, det är ju rätt segt så här direkt efter när man har varit ledig så länge. Mm, kan tänka mig det. Länge, jag var ju ledig typ 2,5 veckor eller något. Åh, oh, fy fan, ja, det är ju... Det känns som att man gör så mycket roliga saker då, så kommer man till jobbet, alltså. Nej. Och så är det inte lika mycket roliga saker. Nej, exakt! Gunpowder heter det. Och det heter det. Det fastnade där lite. Behöver jag 3-4 stycken? Ja, jag lägger dem i project... Nej, jag kan slänga dem på dig. Ja. Här får du din jävla knasboll. Knasboll? Det var 4 stycken där, alltså. Du ser så ledsen ut när du kollar ner. Men, kan vi inte bara ha det där i project table om vi behöver det fler gånger? Jag måste ha rätt antal. Ja, just det. Annars blir jag ledsen. Om du bryter en axel, måste du bryta den andra axeln då också? Ja, tänkte du på den där kommentaren på Twitter? Ja! hade du magma cream? Ja, men jag la allting i den andra lådan. Andra project table, så att nu flyttar jag på dina saker. Var det, jaha, du tänkte att vi skulle göra varsin? Ja! Då gör vi det. Och den så... Nu suger den upp alla mina facklor jag har. Ja, du snodde en sån, ja. Ja. Den sög upp alla facklorna jag hade direkt ifrån inventoriet. Okej, jag har ju inga fackles. Det är plats 513 stycken i den. Då får jag göra fackles. Kol har vi inte så mycket. Ja, vi har ju ett par tusen där nere. Ett par hundratusen. Då tar jag en stack där då. Det kan du göra. Kol. Så. Och så gör vi... Så, ha 440 000. Ja, nu suger den här. Så den här kan man alltså placera facklor med? Ja, jag tror man kan skjuta facklor med den, om jag fattar som. Okej. Okay. Ja, nu har jag halva staven fylld med facklor då. Här ska du få mig. Jag har ett antal över. Jaha. Inne i dig. Du är inne i mig, ja. I din hjärna. Så här ser det ut. Ja, det var helt tomt. Ja. Åh, det var fullt. Man sköt dem inte, de bara... De ploppar upp, ja. De bara var där sen. Ja, jag kan tänka mig det. Det är inte mörkt här ute, det var ju synd. Ja, det var synd.
Vi ser hur långt den räcker. B har jag för night vision där. Nej, räckte inte den där bort dit. Oh! Ska vi... Oh! Ska vi hoppa bort till Jinx? Ja, det kan vi göra. Han är ändå inne. Ska vi sätta några facklor på han? Ska vi se. Då måste jag ta fram... Nej, här uppe. Wow! Ja, du kör så, ja. Ja, fast jag vet inte vart hans är sen. Jinx, det är. Sen när vi ska tillbaka. Jag har waypoint hem. Ah, då så. Det är han då. Glasbollen. Han är alltid här någonstans. Ja, han hydrar huvud. Så om han är nere och är AFK kanske. Hydralikhuvud. Jag tror han har dödat ett par stycken. Nej, här är han inte. Kissekatt. Man kanske är nedder som vanligt. Eller vad säger jag, i Twilight. Brukar inte han vara där och härja? Nej. I see you, säger han. Vart fan är han då? Vart är du? Du är där inne. Jag är i kupolen, ja. Ja, där är han. Aha! Ska griefa med facklor. Jag fattar ingenting. Buddha? Va? Vadå Buddha? Jag vet inte. Så fint det blir. Ja, det här vart inte alls tokigt. Har lite att göra sen. Ja. Varsågod. Ja. Du kan få staven här också. Jag lägger den här. Varsågod. Här får du din jävla köken mudding. Jag hoppas han blir glad. Ja, det. Jag är glad i alla fall. Ja, jag med. Ja, där är du. Ser du om man har någon sån här bok här någonstans? Jag kan titta i hans lilla hål här. Oj, shit, här var det någon jävla... Fan, är det här? Han har en järnfall. Ja, det var det, ja. Och sen har han... under det där så är det som man har... vad heter det? Nuclear power. Okej. Okay. Och din lille buse. Vad fint han får det. Nu är det upplyst. Ja, det är det verkligen. Ljus var det här. Nu sticker vi. Vart stack du? Bakom dig typ. Ja, då drar vi hem. Ja. Tusen tack. Ja, vi får väl gå och griefa oss an med nästa föremål också då. Ja, för jag vet nämligen att han gillar sånt. Han gör det? Ja. Ljus eller? Ursäkta? Ljus. Nej, bus. Ja, bus. Vad nära det var hem. Ja, det är jättenära. Naha, jag vet att han gillar sånt. Men det verkar bara som att det är han och jag som gör det, så vi vågar inte busa med någon annan. Ah, men vad är nästa grej i alla fall då? Nästa grej är... Halleluja! Åh, en holy grenade! Yes, holy den, hand grenade! Den ska vi inte leka med hemma hos han. Då behöver vi glowing water igen. Ja, men den ska ju inte ha sönder någonting, tror jag. Den kanske inte ska. Nej, jag tror det är det som är grejen med den. Men den är jättefin, holy grenade. Kills mobs, not blocks or whoever threw it. Vad fasen? Ja, så den dödar inte ens personen, nej. Nej, inte den som kastar den. Nej, just det. Sitter en item frame där? Nope. Nej. Jag satte den där, men då försvann den. Då var vi en dag. Nu. Du var för långt ner, kanske. Ja, för den försvann. Fint vi har gjort det. Ja, här ska du få. Ja, ska jag göra vial? Ja, hur många skulle vi ha? Vi behöver ha... 4. 4? Då så... gör jag en TNT. TNT? Ja. Ska vi ha TNT i dem? Ja. Va? Ja.
Hunden! Hör han? Ja, jag hör det, men då kan vi förbereda lite. Så jävla taskig, hörde du vad han sa om dig? Nej. Eller ska jag berätta i pausen? Jag måste ha missat det, kanske samma sak som den där fejkade softis på Twitter. Ja, den ja! Den som heter DDG Softis FFS, den ska ni inte följa. Nej, för det är inte jag. Den är en liten 10-åring som sitter där och låtsas vara softis. Ja. Så den riktiga softis heter DDG Softis på Twitter. Ja, precis. Utan FFS. Mm. Exakt. Men då ses vi alldeles strax då. Och så är vi tillbaka igen. Ja. Yeah. Hurra! Nu har du plockat fram en massa mobs här. Ja, så vi kan testa. Ja, den har siktat på dig, men... Ja, det gör nog inget. Nej. Nu har jag gjort Holy Hand Grenade och då gör man det här receptet. Så det är Glowing Water, TNT och lite Gold Nuggets och sånt skit. Mm. Då suttar den här då. Ja, ska vi se om det är något drag i den. Ja, lite drag var det. Ja, det var det. Jävla! Jävla XP! Vilket som helst! Det här är ju svinbra! Kasta den till. Vi sätter en... ska vi se. Där dog du, ja! Ja, dina grejer ligger här i alla fall. Jävla vad stark! Du, vi borde ha en sån där huvud där. Men alltså, hur sjukt stark är inte den där? Den är jättestark! Jag har power armor på mig! Ja! Du får komma och hämta mig, jag kommer inte ner. Jaha! Okej. Okay. Ja, du hör uppe, ja. Ja, hjälp mig. Nej, du gick förbi mig. Där var du. Ja, just det, du har professor Softis på dig. Ja, så har jag det. Ja, just det, jag glömde att ändra. Ja. Jag har säkert Enderman på mig. Nej, det hade jag inte. Men alltså... Fy fan, vad mycket XP! Jag trodde det inte fanns något som kunde döda en när man hade den där rustningen. Ja, det är tydligt det. Helt sjukt. Jag hade ju bara 78 levlar, så var inte så farligt. Nej, inte alls farligt. Nej, jag tycker inte det. Ja, men det där var väldigt effektivt. Right. De var ju billiga att göra också. Ja, relativt billiga var de ju faktiskt. Det är lite glowstone som är jobbigt bara. Ja, men det kan vi ju göra som sagt. Ja. Fint. Hur många levlar fick ni nu då? Ska jag säga, det är lite kvar här. 22. Okej. Okay. Men det är slimes här under. Jaha. Hör du det? Nej, men det är slimes kvar här. Är det? Där uppe, ja. Det är en massa slimes som hoppar efter dig. Jaha, de ser inte jag. Ska jag döda dem? Ja, tack. Om du flyger bort lite så. Ja, nu aktar jag på mig. Nu dog de. Ja, det var därför jag inte kunde placera block där. Mm. Då förstår jag. Ja, men då alltså den där sjukt stark. Nu kan du dra upp den här igen. Så. Så. Ja, det var sjukt jävla starkt vapen. En TNT i den och en TNT dödar fan inte mig. Holy Hand Grenade är ju the shit of all bombs in the whole world. Är det believe it? Vad var det man hade? Det är ingenting. Ja, TNT är väl... Ja, nu ska vi se. Jag ska... Kan vi göra gunpowder? Jag ska titta. Yes! Det kan vi göra med bollen kanske. Ja, man kan göra det med jujumäter. Ja! Och jag har ju 1 miljon jujumäter, så det är ju lugnt. Ja, det är fint det. Ja, så det är, såna där ska vi definitivt göra mer av. Vilken jäkla XP-farm vi kan göra. Ja! Då behöver vi inte ha törtlar och grejer, då kan vi bara dra på och sen kastar vi en sån där. Ingenting går sönder, behöver inte ha någon vatten, ingenting. Fan vad nice! Ja, riktigt bra. Jag lägger in dem här i Project Table där, så. Ja, jag fick... Vad blir det? 7 stackar med... Jäklar! Med bollar. Det är inte stokigt. Vad är nästa pryl att göra då på listan? Vänta lite. Jag ska måste ha så mycket skräp här i inventoriet nu. Skräpus erectus. Jag slog lock för öra. Vi ska göra... Coin of Fortune. Okej. Okay. Fortune. Och det finns där. Ja. Coin of Fortune. Draws in nearby items and XP. Mm. Ja, men den här är ju fin. Ja, då kan vi testa den, göra likadant igen och spränga dem. Och sen håller vi den där. Ja, det kan vi göra. För jag tror man måste hålla i den. Så... Hade du en glowing water kvar? Jajamän, jag har 20 stycken där. Så! Jaha, är du klart redan? Jajamän, nu har vi en sån här. Jaha, Coin of Fortune. Du jobbar för fort, du får. Men ska man right click to toggle, okej. Okay. Så, men jag tar med mig en handgranat då.
Ja, är det toggle av och på eller? Jag tror fan det. Står det någonting var den togglar? Nej, jag har inte klickat på den. Nej. Okej, nu är det dags igen, alltså då får jag dra ner volymen där, så! Vi samlar upp ett par stycken. Ja, vi har ju en slime-spawner här uppe. Det är bra med slimes, för de dör ju inte, de delar ju bara på sig och blir fler istället. Mm. Men det var sjukt jävla XP man fick. Ja. Aj! Det där borde räcka. Mm. Slimes var tydligen bra som XP. Då spränger den här skiten då. Vänta! Nu. Okej, nu kör jag. Ja. Och sen togglar jag. Åh, jävlar! Ja, det gick jättefort! Den var suger så inte helvete. Ja, du går på kanten och då sög den upp. Prova. Ja, det måste jag prova. Nej, du har ingen granat. Nej, jag kan hämta en granat. La la la! Spass. Ja, den lyser när den är på, ja. Där. Aha, gjorde den. Ja, det blir som en liksom en i inventoriet gör den där. Nu suttar jag bomben här då. Vänta, får jag prova? Ja, absolut. Då ska jag akta mig här. Nu ska jag testa här. Mm, står mitt i allt. Ja. Så ja, snyggt. Och så pengen. Jäklar. Mm, suger skitbra. Du har bara stå här i mitten. Mm. Ja, den här var ju inte så tokig. Den här och Holy Hand Grenade till farm. XP farm. Ja. Ja, den här var ju skitbra. Men testa den, får du se att det lyser när du liksom togglar den. Ja. Bling! Ja, sen plingar det. Ja, just det lyser där nere, ja. Ja. Just då vet det. Man när den är på. Och så plingar det till i inventoriet också. Ja, precis. Så nu den... om jag trycker av den så tar jag bort en torch här och sen sätter på den. Mm. Då ska den sugas till mig. Ja, det gjorde den. Ja. Det var sån tusan! Den där kan man ha nytta av, tror jag. Flög det upp igen? Ja. Ja, kom igen. I just flew. You got the flu! Då ska vi sätta upp den på väggen såklart. Ja, det ska vi göra. Och en handgranat också måste vi nästan ha. Ja, det måste vi ha. Har du någon över? Ja, det ligger i project table. Ja, det är 6 stycken. Men bra, då tar jag en och sätter i en item frame. Mm. Plopp. Och plopp. Det ser lite coolt ut. Det här är skitsnabbt. Alla grejerna. Nästa sak. Cross of Mercy. Det känner jag igen, ja. Mercy. Jag vet inte vad den gör. Oh, damn, that thing's heavy. That, my friend, is because it's so full of mercy. Mm. Nej, jag har ingen aning vad den här gör för någonting. Läder ska vi ha. Ja, det var det. Hämtar jag en läder. Det är konstigt att det är glowing water till allting. Ja. Är det typ holy water? Jag vill nog inte använda det här inomhus. Jag bor med honom. Om det händer någonting. Nej, precis. Vi kan... Ska vi gå och testa den ifall det är ett vapen och testa den på en ko eller något? Ja. Jag vet inte vad det är. Jag aktar mig lite ifall den där också är superstark. Ja, fan. Den gör ingenting. Den gör ingenting. Hmm. Den förlorar energin jag slog med. Alltså när jag tar bort block. Får jag titta? Får jag kisa? Just det, jag 60 av 64 där, ja. 58 av 64. Ja. Mm, ska vi prova att slå ihjäl någon? Jag tänkte mig att det typ kanske en sån här mot skelett och zombies och såna här döda saker. Eftersom det... Här har vi kossor. Ja, i och för sig, du vill döda skelett. Ja, helst. Wither-skelett har vi ju. Ja, det har vi. Fast de dör ju direkt. Ja. Men jag kanske kan stå inne i spånen. Där uppe i huset. Yes. Se ifall det bara händer någonting. Nej, nu stängde jag. Nej.
Det liksom puffar till i dem när jag slår dem. Jaha. Då tog det tar en durability per slag. Ja. Men när man slog på jord, då tog det ju typ 3-4. Ja, okej. Okay. Prova slå en. Jag vill se att det puffar till i den. Ja, fast vad... Ja, det gjorde det. Men de dör ju inte. Det är som en explosion. Ja, kan du testa att slå till ett djur med den? Jag kan ta en kosset, såg ju här borta. Vart är du? Jag flög... Det här var kosset. Ja, österut. Och se ifall det puffar till i den med. Vart tog nu den försvann. Vägen? Där. Tyckte jag såg en kossa här nyss. Jag såg en här borta. Ah, här står den. Där! Jag hittade en också. Jag vill se. Vart är du? Amu! Jag är på 761, minus 1799. Flyg rakt upp en gång. Här är du. Där. Oj. Ska jag slå henne? Ja. Haja! Oj, jag missade. Haja! Det här händer inte ett skit. Det puffar inte. Nej. Ja, men då kanske det är så att det är mot döda mobs. Ja. Ska vi testa mot grisarna i Nether? De borde vara döda. Det är ju zombie-pigmen. Mm. Så de borde ju vara döda. Tror jag. Jo, men det måste de ju. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas de är döda. Ja. Kunde ha provat mig förut. Jag var ju rätt död. Det var det, ja. Ja. Här uppe har jag några kandidater. Åh, jävlar! Puffar det? Ja, det puffar. Det gjorde det. Men fasen, då har jag nog rätt. Men den verkar rätt dålig. Den var ju jättedålig den här. Jag vet inte vad man gör. Kan du läsa på vicken? Ja. Det kan jag göra. Jag är ändå inne på vicken här. Ska vi se. Cross of mercy. Damn, that thing's heavy. That my friend is because it's full of energy. Jag fattar inte. Finns inte med, verkar det som. Kan man typ ladda upp den här eller? Nej. Ja, så den blir lagad igen menar du? Nej, jag tänkte så att man laddar upp den, men ifall den är full of energy. Ja, du tänkte så. Jag håller in musknappar, men händer det. Cross of mercy. Cross of mercy is an item added by the... By Xenor Reliquary. Reliquary. The cross of mercy functions similarly to a sword, with the exceptions that upon striking an undead creature, skeletons, wither, skeleton, zombie, and the wither, it unleashes a holy blast of concussive force that damage and knockbacks all the undead around the target. Vad tråkig den var. Den var jättetråkig. Men vi sätter upp den för ett kors. Men den är inne på Hexit-vicken. Jaha! Konstigt nog, den fanns inte på Feed the Beast-vicken, men på Hexit fanns det. Det kanske för att den är så värdelös och ingen vill ens skriva om den. Nej, precis. Ja, jag är uppe i raketen igen här med... Ja, den såg cool ut och den passar nog bättre i en item frame än i strid. Ja, det tror jag också. Tror jag. Ja, vi har väl tid över till att fixa en till grej. Ja, vi har två grejer kvar. Mm. Halt. Ja, då tar vi dem. Det får bli lite längre. Och då har vi Salamanders Eye. Det vet jag inte vad det är. Jo, det är den ju. Salamanders Eye. Och den såg ondskefull ut. Den blinkar. Vad äckligt. Ja, den ser jätteondskefull ut. Ooh! Har vi sån? Ja, vi har såna här. Jag tror vi har hela skiten. Ja, vi hade det. Ja. Så, och sen två muggmakrim. Oj, oj! Nu ska vi se. Vad står det? Dispels blaze fireballs and reflects gassed fireballs while held. Puts out fires around you. Kan så det, det skjuter eldbollar typ, eller? Ja, jag tror mer att den tar bort eldbollar från gastar. Jaha! Vart tog du vägen? Portalen. Nederportalen. Du stack ner dit igen, ja. Jag tror att den tar bort... Den tar bort gast, eller blaze eldbollar och den skjuter tillbaka gastbollar. Maybe baby. Vi har ju en sån där gastspawner. Ja, det har vi ju tjej också. Jag vet inte vart du tog vägen. In i den här tempel, vad heter det? Fortress. Ja, just det. Vi har ju en gas... Nej, vad heter det? Blaze-spånare här borta. Har vi?
Ja, det var vi ju typ i... Ja, innan vi spelade in sista avsnittet och hämta... Ja, jag har satt en punkt på den, men... Ganska långt borta tror jag, där. Hinner jag springa ner till Willy snabbt? Ta en kvart högst. Jag var vid en blazebåde, men någon som har tagit bort den. Okej. Okay. Skelettus erectus! Jag är... Om du bara springer längst bort i korridoren, typ. Om du följer facklorna som är på golvet. Ja, jag ska försöka hitta ut här igen bara. Hund, jäkel, käften på dig. Oh, jäklar, det funkar skitbra den här. Och det är ingen durability på den. Nu är vi i portalen. Ja, och så hoppar du in i... I fortressen. Ja, och så är det facklor på golvet, så är det bara följa dem. Fuckles on the floor. Hittar du? Ja, det är massa blaze här. Ja, då är du rätt. Ta den här. Håll i den här. Du, jag ser inte dig. Gör du inte? Jag är i dig typ nu. Nej, du är borta. Stå still, ta den där. Nej, stå still, helt still. Du är osynlig. Så, om du håller i den och sen går du bort till gastarna. Okej. Så ser du de här eldbollarna de skjuter. Vänta tills de skjuter på dig. Jaha, de reflekteras. De försvinner. Ja, det gjorde de. Ser du, eller de typ studsar bort ifrån dig. Ja, så bara så. Så om jag står jämte dig ska vi se om jag blir träffad. Nej. Du är fortfarande osynlig. Gör vi en liten sån där. Ja. Där är du. Här är jag. Ja, men okay, man måste titta på dem för jag blir träffad bakifrån tror jag. Eller? Nej, han slog dig. Jaha, så jag står så här. Ja, det där ska funka. Jajamän. Ja. Den där var faktiskt riktigt bra. Så man men måste jag hålla i den? Ja. Jag tror det står while held tror jag. Ja, just det. Nej, ja, while held, ja, precis. Ja. Ja, just det. Vi måste kom. Vi måste hej. Vi måste hitta eld på backen och det brukar ju alltid vara ute innan. Ja. Mm. Här brinner det. Om du går förbi här ska vi se om du slocknar. Det gjorde det. Jäklar. Det är jättebra. Vi kan ju bygga brandstation. Så om det börjar brinna då kan vi ha den där. Ja, det kan vi göra. Var det gast där, var det du som sköt? Jag har inte skjutit. Då kanske det var blazen. Ja, den här var riktigt användbar. Ja, det var den faktiskt. Speciellt det med elden. Om det blir en skogsbrand. Hur är det med lava så? Det borde inte släckas. Nej. Det kan jag inte tänka mig. Nej. Men som skogsbrand vet du bara flyga runt där. Jag hörde en fågel här. Har du kommit in? Ja, det är ju från när vi hämtat fåglar i Twilight. Är det en sån där? Jag hörde pip här. Jag ser inte, men jag hörde en. Ja, skitsamma. Ska vi göra sista grejen och bara avsluta den? Ja. Ja, fan, ja. Va? Den är ju jätteoanvändbar. Ja, men det är roligt. Ja. Men då gör vi den. Ser ut som en limpa. Den heter Touchstone of Midas. Ja, det känner jag igen. Men då blir det jämnt på väggen om vi gör så. Aha. Ja, just det. Den Midas. Sak gjord av guld för att laga saker av guld. Åh, en limpa, ja. Repairs items made of gold. Consumes glowstone dust. Ja. Ja, just det. Var den med guldblock, ja. Precis. Ska vi rap i örat på alla tittare? Ja, det är helt makabert. Mm, makabert, ja. Vad heter de? Makabert. Nej, jag tänkte på de här djuren, de här aporna. McFlurry. Vad heter de? Aper? Macchiato latte. Jag vet inte, macchiato latte. Apa, Men de här näsaporna? Nej. Varför börjar du tänka på dem nu? Jag vet inte, men nu måste jag komma på det. De heter makaker. Jag vet inte. Makaker. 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 Jo, så heter de. Makaker? Ja. Makaker är ett släkt av primater och tillhör familjen makart. Makaker. Mark. Art.
adde apor. Vad fan står det? Det var jätteroligt. Vänta, jag måste kopiera det här. Jag kan inte läsa. Men var är spelet? Det här är spelet. Var är spelet? Nu ska jag skriva i chatten här. Jaha. Markatartade. Vad står det? Det finns ingen ord som heter så. Ja, det står så där på wikin. Ja, vad bra. Skitbra wiki. Är det någon senil gubbe med stroke som har skrivit det här? Det måste det vara. Det var jättekonstigt. Du får ta limpan nu om du vill. Okej, då äter jag limpan här. Ja. Okej, ska vi göra typ en guldspade eller någonting då? Ja, det kan vi göra. Och sen ska vi ha glowstone dust också, det hade vi här. Ja, det har, ja. Ja, jag tar några stycken här. Och nu slänger jag in glowstone dust i den här. Jaha, hur mycket får du plats i den? Det vet jag inte, men den har laddat in så att det är lite fyllt i alla fall. Ja, det står inte så här. Så här mycket av så här mycket. Nej. Du kanske inte har den här F3A. F3H menar du? F3H menar jag. Durability 54 av 257. Så 257 glowstone får plats då. Mm. Oj. Och då jag hugg lite för mycket med spaden. Vart är du? Bakom dig. Där är du. Du hugg där, ja. Pil i huvudet. Jag hugg lite för mycket med spaden. I stjärten och rakt i huvudet har du pil. Mitt i huvudet. Ja, men det... Hur lever du, människa? Jag är jäkla mitt uppe på. Hur lever du? Du är som en indian. Hur vart jag skjuter uppe på huvudet? I skickan. Jag är jäkla. Just ja. På grund av. På tal om Arrow to the Knee, mm. så var det tydligen inte att få en pil i knät, vad jag hörde. Nej. Det var ett gammalt uttryck för att gifta sig. Until I took an arrow in the knee. Jaha, är det? Ja, tydligen. Så, vill du laga den här nu så kan du få touchstone of bröd här. Bröd of Midas. Ja, eller precis på... så. Så det finns en honey. Det finns en den lagar sig självt. Ja, jag bara står här. Vad bra, då kan du ha den i inventoriet och sen kan du... Ja, då lagar den sig helt själv, ja. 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 Den var ju rätt oanvändbar. Ja, varför ska man använda guldgrejer för? Ja, det är typ sämsta av allt. Ja, för de andra grejerna vi har gjort idag, man bygger dem av guld, fast de är inte gjorda liksom av guld. Korset är gjort av guld. Korset! Korset! Ja, men den där var fin. Jo, som sagt, det finns en honungslimpa. Sätter jag upp limpan här. Honey. Den heter Honeyed Slice heter den. Det ser lite ut som den, tyckte jag. Ja. Lite Honeyed Slice, det är alltså ett hallonbröd. Nej, hallon är det inte. Hallonbröd. Hallon är det inte. Vad fint det varit på vår ingång här. Jag gillar det. Ja. Så. Nu är det verkligen magiskt ut. Nu är det så här då, Softies, att om tittarna haft roligt under videon när de har kollat på den. Mm. Kanske ifall de har gått bort någon stund också ändå haft roligt. Så kan de ju klicka på tumme upp. Ja! Så får du gärna ge förslag i kommentarsfältet på hur vi kan förbättra oss i våra videos. Eller skriva vad ni gillar med videon också. Mm. Jag ska titta dig i ögonen här. Ja, titta mig gärna i ögonen. Så. Och så kan ni ge feedback på Twitter och sånt då. Och på Facebook så kan ni också se också av både Twitter och Facebook. Så får man ju se lite vad som händer med lite bilder och om vi har några tips och tricks och sånt. Ja, och ska ni följa oss på Twitter så se till att det är vi. Ja, annars så är det ju inte vi. Nej, exakt. Och då är det att DualD Gaming säger at skriver här då. Och sen skriver vi at DDG Softies. Så! Precis. Varför trycker jag på enter för? Ja, det vet jag inte. Solly! Kolla över mitt huvud en gång bara. Jag såg en grej. Ditt huvud? I barren. Va? I barren över mitt huvud. Ja, det är Amber. Ja, och så tittar du på den här. Brödet? Ja.
Hmm. Väldigt lik. Den högupplöst Amber. Ja, det är det. Jag såg det nu när jag stod och tittade så jag såg båda samtidigt. Ja. Ja, men det här var jättefint. Ja, det var det. Vad händer imorgon då? Ska vi till rymden då? Ja, just det. Då ska vi till rymden med våra supervapen och eldkastare och allt vad vi nu har. Shotgun med eldkastare. Ja, granatgevär med eldkastare. Helt, helt underbart. Det är jättefint. Så blir Dead Space 3 då. Mm, ja. Det får ni inte missa. Nej, det får ni absolut inte göra. Vi ses imorgon. Hej, hej. Hej då. Ska jag vinka lite på det. Hej då. Hej då. Kan jag höra en klassisk softis hej då nu då? Hej då. Men börjar de leva hela tiden de där bossarna? Nej. Utan det handlar om att vi inte dödar dem i tid. Du sa jag det igen. Vad sa du för det? Vad är det? Ja! Jag tänker inte på det.